Klockan är 9 på morgonen. Det är fredag. Det är lite mulet just nu. Antagligen bara en 25 grader säkert. Står här vid universitetets nybyggda swimmingpool. En 15 meters utomhuspool med riktigt varmt tempererat vatten. Har man en lång experimentkörning på jobbet eller bara allmänt tråkigt kan man ju gå ner hit. Vi har driving rangen här precis bredvid. Jag vet inte om det går att se. Det är ett staket här. Skulle man gå längre än staketet riskerar man att få några golfbollar i huvudet. Ni kan säkert skymta huset där uppe. Och framför huset så står de alltså slå ut över gräsmattan här. Slår man riktigt illa kanske man till och med kan hamna ner i poolen, men jag tror inte att det är så stor risk för det. Så att som sagt, har man lite tråkigt på jobbet kan man komma ner hit, slå några slag på driving rangen, bli lite svettig, kliva bort till poolen, simma några varv och ja, njuta av det som universitetet har att erbjuda. Jag kan säga att jag har det nog rätt bra här ändå.